inleds med snabb start för inte oväntat 6 Certis Agrup som från sitt springspår dyker till ledningen. 7 Au Revoir H också bra med. Galopp däremot för nummer 1 Sebs W kort efter start. Lucky Rain bra igenom, men nu är det en delikat situation därför att nu är Claes Svensson utvändigt av ledande Certis Agrup. Jag kan inte tänka mig att Olle Goop har några planer på att släppa. När skulle de släppa Lucky Rain till ledningen så är det samma som att ge upp loppet. Det är klart att Olle Goop måste försöka hålla emot. Det här gör att jag vill påstå att Lucky Rain just nu är en favorit som definitivt är i fara. Nummer 6, Xerxes Agrup, har öppnat första 500 meter efter 1.16,2 och har alltså fångat upp loppets storfavorit 3, Lucky Rain, utvändigt. 7, Au Revoir H, som vi härmed döper om med i detta lopp till Orvar, sitter i ryggen på ledaren och får ett bra lopp där. Medan Carl-Erik Lindblom har placerat 2, Fighter Farming, i en fin position som andra häst i andra spår. Där bakom också nummer 4, En gång till Karsk. Ja, hur ska favoriten kunna vinna från dödspositionen, Thomas? Ja, det är knepigt att säga, men han har gjort prestationer från kön där han har sportat och i ledningen där han tog emot en sån stark gäst som Tornando, så att styrkan finns. Frågan är om han ledsnar rent mentalt när han går där ute. Gör ett tempo första varvet på en 18,6 och det föranleder mig att fråga dig, banan, hur är den? Ja, fortfarande bra. Den har tålt det här vattnet som har kommit ner genom regnet och den är fast och fin. Lucky Rain nummer 3 är 10 år gammal. Wallach, en annan 10-årig Wallach, var den första som attackerade från kön. Det var 12 Rapids Clipper. Rött körtäcke i sulken där. Vit och blå kusk Jörgen Sjönesson. Kommer tuffande utanpå fältet i tredje spår. Drar med sig ryggen nummer 11 Hollywood Ure. Där är bakom Hollywood Ure 5 Gold Bowler. Men ut på sista långsidan fortfarande 6 Xerxes Agrup med 3 Lucky Rain utvändigt. Vad tycker du, Thomas? Ja, jag tycker fortfarande att Lucky Rain hänger med bra. Men naturligtvis så ser han lite sliten ut i det här läget. Galopp för Rapids Clipper som försvinner ur fältet. Xerxes Agrup in i kurvan. Jag tycker att favoriten ser slagen ut här. Vad tycker du, Johan? Jag håller inte riktigt med dig, Hanske. Än har han inte gett upp hoppet. Nu ryckte Claes Svensson proppen ur hästens öron. Jag tror att favoriten är illa ute i första avdelningen, 300 meter från mål. Olle Goop tittar sig ut mot favoriten Lucky Rain. Här är Hollywood Ure på gång ute i banan. Upploppsklockan har ringt. Xerxes Agrup har greppet just nu. Långt ut Hollywood Ure. Sex Xerxes Agrup. Lucky Rain nummer 3 gör det bra utvändigt. Men visst vinner Olle Goop det här loppet. På lätta fötter dansar han undan Xerxes Agrup. Och han vinner överlägset. Både vara hårspurta hyggligt till andra platsen, men det stortslagen ändå. 16 sista varvet. Vi börjar med Olle Goop. Västerbo Fortune i detta klass 2-final. Som iväg där och favoriten är i galopp direkt. Han var egentligen aldrig nära att sätta fötterna rätt, Thomas. Nej, det femte spåret och fjärde spåret likaså är väldigt svåra spår. Framförallt på så här trång bana som Solvalla. Rejäl galopp också för 3 Wolves Winner som försvinner. Favoriten är sist bland de felfria hästarna nu. Men är definitivt inte ur leken. Flickstrande från start inte oväntat. 6 Hamras Hammer som sticker till ledningen för Carl-Erik Lindblom. Var närmast vit kusk i en Frick som kör ett Hamtrolladej. Det var den hästen som Nisse Lagerström i programmet Tipsmorgon la en hundralapp på. Han trallar dig som just nu står i drygt 7 gånger pengarna. Attack i spåren då från nummer 1, förlåt, från nummer 7, Somersault, som kommer fram till ledande 6 Hamras Hammer efter en öppning runt 1.20,1 första halvvarvet. Ja, jag skulle tro att Kalle Lindblom måste försöka fuska bort den 5-600 meter av det här loppet genom att hålla ner tempot om han ska kunna vinna från ledningen med nummer 6 Hamras Hammer. På gång i spåren, gul och svart kusk Mats Ronlund som sänder iväg 9 Chesterfield IT. Chesterfield IT som kommer att landa utvändigt om Hamras Hammer när 1200 meter återstår av loppet. Det är längre ner i kön så ser vi att Olle Goop har placerat 8 Lasse Fyr i en bra position. Som tredje häst i andra spår det är bakom 4 Patricia Starell. Bakom 4 Patricia Starell, 10 Super Diva. Det är en öppning första varvet på 1.20,0. Ja, mycket lugn öppning, men nu har ju Kalle Lindblom fått nummer 9 Chesterfield IT utanpå sig och det är en häst som är mer stark än speedy, så att det kommer att bli en rejäl körning sista varvet, tror jag. 5 Västerbo Fortune fortfarande sist där bak med 20 första varvet, vill jag påstå att favoriten får definitivt problem. Ja, det är klart att efter galoppen så går det knappast att vinna en final. Kalle Lindblom drog självmant upp tempot sista varvet och har ju faktiskt öppnat upp en halv längd till resten av fältet. Det blir så att ledaren inte tillhör den modigare typen av Kalle Lindblom, måste helt enkelt dra musten ur konkurrenterna. Ute i spåren på gång också nummer 8 Lasse Fyr som har fått en vilsam löpning av Olle Goop. Bakom Lasse Fyr också bra gående 4 Patricia Starell.
där inne i kurvan står Johan Edlund, 400 kvar. Vem vinner, Johan? Ja, det är omöjligt att säga. Kalle Lindblom jobbar på nummer 6, Hamra Sämmer. Jag vet att nummer 1, Antela, det finns i rygg med mycket krafter kvar. En som ser riktigt fin ut är nummer 10, Superdiva. Men hon har långt, långt fram, 300 meter från mål. Nu ska det avgöras. Upploppsklockan har ringt ett 6, Hamra Sämmer i slagen. Här kommer 8, Lasse Fymegrepp, långt ut i banan. 10, Superdiva. Hon kan gå fort en bit. Där är 8, Lasse Fyr. Där är 10, Superdiva. Just nu Olle Goop med fördel. Så ställer då Superdiva en sista fråga utvändigt. Men det är 8, Lasse Fyr. Och tro det eller ej, det är Olle Goop igen. Rimogol joggar där utanpå, det är inte oväntat. Trevigodski TJ som dyker till ledningen. Han har fötterna framför rival Damkär, men nu är det hård port mellan hästarna. Och det är så att rivalen är instängd på innerspår med Demon Seed utvändigt. Ett väntat scenario. Ja, det är det. Och nu får vi se om det kan bli så att Örjan kan smita ut, men det kan han inte, utan det blir Tommy Anne som kör till ledningen med Dream of Gold, precis som han sa. En väntad utveckling av denna guldfinal där då efter 400 meter. Favoriten 2, Dream of Gold, faktiskt dagens största favorit, sitter i ledningen. Han kommer fram till 500 meter där och klockan stannar på 1.15,8. Samtidigt har då Örjan Kihlström kunnat plocka ut rival Damkär i andra spår. Glider fram snett utvändigt om ledaren i det vi kallar dödspositionen. Och nu är de där framme med Dream of Gold nummer 2 i ledningen och nummer 1, rival Damkär, utvändigt. Nu kommer det att bli en makalös kamp resten av vägen in mot mål. Vad tror du, Thomas? Ja, jag tror faktiskt att efter det här loppet så står det 6-1 till rival Damkär. Jag tror alltså att han inte klarar av att gå utanpå Dream of Gold hela vägen. Ja, vi får se. Han vägrar ju förlora den här underbara dansken rival Damkär. Tempot är intressant. Man kommer upp till första varvet där. Då stannar klockan på 1.16,3. Ganska bra tempo. Ja, och jämnt tempo från start till mål och eller från start och hela första varvet. Och det är ju Tommy Arnäs som har taktpinnen när det är han som bestämmer tempot. Ut på sista rundan då, 2 Dream of Gold. Inte, han har inte speciellt mycket i handen där han är. Han springer för lösa tömmar. Det här är hästar som vet vad det handlar om. Ja, avslappnat och fint. Däremot tycker jag att rival Damkär redan nu kränger lite grann och ser lite sliten ut. Men vi vet ju att det klappar ett verkligt fighterhjärta och vilja att vinna, så att han har inte gett upp. Nej, det gör han aldrig, den här hästen. I ryggen på ledaren vet vi att nummer 3 Vygotski TG sitter. Du vet också att som andra häst i andra spår, där smyger förra årets elitloppsfinalist 8 Demon Seed. Galopp var det för 4 Avenir. Få hästar återstår nu när man är på vägen i sista kurvan. Tempot 17-500 meter. Tycker Dream of Gold ser en aningsliten ut. Och jag vill inte räkna ut rival Damkär nu när det är 400 meter kvar. In i kurvan då. Jag tycker att han jobbar lite grann på Dream of Gold. Jag vill påstå så här. Fördel rival Damkär just nu. Ja, det kommer att bli väldigt, väldigt spännande här. Det är svårt att säga vem av dem som är starkast. Han jobbar på Dream of Gold. Vi vet att rivalen aldrig ger upp. Här kommer de. Dream of Gold med grepp just nu. Rival Damkär utvändigt. Dream of Gold har fortfarande halva längden före. Rival Damkär närmar sig. Demon Seed ut i banan. Dream of Gold invändigt. Rival Damkär får huvudet för. Och han avgör igen. Han är otrolig, den här dansken. 15,5 sista varvet. Vi pratar om löphuvud, Thomas. Men han är fantastisk. Liten felfritt från sitt lite luriga fjärde spår. Snabbt första biten, 7 Big Ben Dijon som inte oväntat dyker till ledningen här ute i banan. Tidigt fram 4 Suit Sign som utvändigt om sig har 6 Norton Mick. Och nu frågan om inte Lasse Lindberg kör till för att få överta ledningen direkt. Han kommer nog att ställa det här på sin spets och trycka till. Men samtidigt vet vi ju att Big Ben Dijon är en typisk spetshäst och VHS-kan. Den kommer nog inte frivilligt att släppa ledningen. Jag som hoppas att skulle säga att han skulle ställa en allvarlig fråga. De är på väg upp mot 500 meter med 6-7 Big Ben Dijon i ledningen. Jag tycker om min klocka där och då stannar den på 1.19,6. Måttlig öppning. Ja, ganska lugnt tempo här och alltså inget direkt tryck från utvändig Sutsain, utan Lasse Lindberg sitter nöjd där han sitter i dödens. Och han sa här i morse när jag pratade med honom att han har lättat sin häst och gjort honom lättare skor och att han tror att han även kan reglera det här fältet från den här positionen. Utvändigt om ledaren, det vi kallar dödspositionen. I ryggen på ledaren där har vi nummer 3, Heart of Rapido. Tommy Zachrisson som andra häst i andra spår. Den väldige nummer 2, Kung Filip. Där sitter Rolf Johansson i sulken. Där bakom då också nummer 11,
depstunden med Björn Goop. Första varvet passeras på 1.20,6, vilket inte imponerar. Nej, fortfarande lugnt tempo, och då börjar det bli bekymmersamt för dem där bak. Notera också att Ulle Goop, som redan har vunnit 2 V75-lopp, sitter fjärde par invändigt och instängd med nummer 9 RMC Mystic. Framför Ulle Goop med nummer 9 RMC Mystic, gul kusk Lars G. Edvinsson med nummer 1 Viktor Hulegård. Hästen som vann V75 så överlägset i det sista försöket nu förra veckan på Jägersro. Nu är de ute på sista långsidan, då viker Björn Goop ut nummer 11 Devs Dunder, var tvungen eftersom 10 Out of Reach stötte bakifrån. Mycket bättre tempo nu när det återstår drygt 600 meter. 7 Big Bendy Song där framme under stenhård mangel nu från 4 Suit Sign. 11 Devs Dunder går bra där fram. Vi vet att Out of Reach sitter i ryggen. Galopp var det för 6 Norton Mick. Där nere är Johan Edlund. Hur ser favoriten 4 Suit Sign ut, Johan? Jag tycker han har bra spänst i benen. Lasse Lindberg har inte börjat driva. Ser nästan segerviss ut, tycker jag, 300 meter från mål. Jag tycker att Suit Sign ser bäst ut just nu. Ja, vi håller med dig. Vi och Heiskanen verkar ha kört färdigt med 7 Big Bendy Song. Långt ut i banan, Harry Boy i vänsterkanten. När upploppsklockan har ringt så är det då 4 Suit Sign som kopplar greppet. Men har han mod och kraft att stå emot hästarna där ute? Lasse Lindberg ser faran. 8 Harry Boy skjuter till med spjut. 4 Suit Sign, 8 Harry Boy. De är jämsides in mot mål. Men det är Harry Boy som avgör. Och Lars Wester vinner loppet. Röd kusk. 9, 7, 5, 15 och så vidare. Detta är stordivisionens final. 2140 meter med alla finaler. Och de är iväg. Starten har gått. Här kommer det störtande ut i banan nummer 7, Little Nick, som var ensam på springspår. Och det tror man Jansson prickade perfekt. Hon var helt överlägsen första biten. Alla 14 hästarna travar. 14-15. Sissy Diamond Gun från springspåren från 20 volten. Direkt fram mot ledaren. Det var våldsamt vad de fick fart på hästarna. 15 Diamond Gun går allra fortast. Vi noterar också att 4 Tibelina U har galopperat. Och Diamond Gun direkt till ledningen. Vilken öppning! Ja, nu har ju Jan Kilsson sagt att han egentligen behöver en rygg med den här hästen för att hon ska lugna ner sig. Frågan är om hon här framme i ledningen kan göra det också. De flesta hästar brukar slappna av när de kommer till ledningen. I en 16,8 står det där uppe. Det är fel. Jag har en 13 första 500 meterna på Diamond Gun som öppnade som en blixt. Ja, hon startade ju 20 meter bakom och då blev ju tiden en annan. Men det här är naturligtvis intressant och en riktig chocköppning av Jan Kilsson. Vi vet att i ryggen på ledaren där sitter nummer 7, Little Nick Torbjörn Jansson, som trea på innerspår nummer 1, Sinet GL. Hästen som får gå utan rygg. En häst som definitivt inte trivs med det. 14 Sissy kommer snart att bli avlöst av avancerande 8 Sunshine Later. Och så på gång i spåren då också nummer 9, Whiskey Sour. Men för tillfället grönklädd Ole Goop. Jag knäpper av klockan på Diamond Gun där och då stannar den på 1.17,5. Ja, vi ser också att Sunshine Later sitter i andra spår utan rygg. Det är också en häst som behöver rygg och draghjälp och har turen att bli avlöst här utav 9 Whiskey Sour som också kommer från tillägg. Tittar vi längre bak i fältet så ska vi leta fram favoriten 12 från Page Story. Titta som femte häst i andra spår. Räkna 1, 2, 3, 4, 5 så ser ni att där viker Björn Goop ut. 12 från Page Story, favoriten som 850 meter från mål får marschorder och börjar sitt avancemang. Hon har ju inte lagt något krut här som ledande Diamond Gun gjorde första 500 meterna. Så här kan bli en intressant strid. 600 meter från mål, 9 Whiskey Sour trycker på ledande Diamond Gun som redan nu börjar ge upp, tycker jag. Bakom smyger 8 Sunshine Later, nu fram utan på tätparet 12 Front Page Story. Längre bakom också 13 Santa Quick Bra. De är inne i sista kurvan och då är det pappa och son Goop som leder där framme. Johan, vem tycker du har fördel? Utan tvekan Björn bakom 12 Front Page Story som har greppet på Olles 9 Whiskey Sour. Men även 8 Sunshine Later har krafter kvar. Upploppsklockan har ringt och tittar han sig runt Björn Goop som verkar ha avgjort detta med 12 Front Page Story. Hon tassar undan på lätta fötter. Fick ju mycket hjälp av att de där bak satt upp ett sånt tempo från början. 8 Sunshine Later försöker utmana men tillhör inte den villigare sortens damer. Utan det är 12 Front Page Story som kommer att fixa det här. Han sätter sig till rätta sista biten in mot mål och vinner lätt. Björn Goop med nummer 12 Front Page Story. Favoritseger. Mästare med Kallit en gång i tiden. Favoriten nummer 8 heter Nobel Nalan, kommer från Halmstad, körs av vit och grön kusk Dan Widegren. Detta är klass 1-finalen som snart är i väg. Nämligen där. Varje ser felfritt från start från sitt fjärde spår. Nobel Nalan ser jag i kön, plockas direkt ut i andra spår av Dan Widegren som har en långsam häst första biten. Snabbast 7 Stamford Bridge.
som dyker till ledningen för sin tränare Leif Vitasp. Där bakom då också nummer 6 Drabant Ares som snabbstartare, och så sitter som trea på innerspår nummer 1 Wohlmarken. Häst som har kommit bra från start tycker jag är nummer 5 Quintus Pay. Och det går på, jag har haft en makalös dag hittills, har vunnit 3 av de finaler som har kört så här långt. Här kör han en av dem som har chans. Quintus Pay som lär landa utvändigt om 7 Stamford Bridge som... Där kommer fram till 500 meter på 1.19,6. Ja, nu är det tydligen så att banan börjar bli lite långsammare. Öppningarna blir långsammare och det är inte bara taktiska spelet. Jag säger också att Dan Widegren har jobbat väldigt för att inte bli nedtryckt i innerspåret igen. Har fått ta om tag och trycka sig ut, men är ute klockrent nu i ett andra spår och har ett slagläge med favoriten. Han sitter långt ner i kön under tiden som Stig och Johansson var tvungen att sända fram 10 Emilio. Emilio som nu har landat utvändigt av ledaren, och då 1300 meter från mål så sänder de Widegren iväg. Nobel Nalan som kommer tuffande här i spåren och lär blir nedsläppt utvändigt om ledaren som... Där passerar varvet på 1.19,7. Ja, det var ju nödvändighet att Dan Widegren inte satt kvar i kön i och med att det går så pass sakta, utan han tog chansen och stack och kommer ner bra. Så här långt har det gått bra för favoriten nummer 8, Nobel Nalan. Då är de ut på sista runda. Nu ska de fördela kulorna i denna, den sjätte avdelningen som samtidigt är dagens dubbelavdelning. 7 Stamford Bridge i ledningen nu med 8 Nobel Nalan, favoriten utvändigt. I ryggen på ledaren där sitter 6 Dravant Are. Utvändigt säger Emilio, bakom Emilio Quintus Pay. Galopp för favoriten Nobel Nalan. Samtidigt som han är ut på sista långsidan. Jag ser långt ner i kön också att Baresi arbetar för att komma ut i slagläge högerkant på bil. 16 meter återstår. Quintus Pay till attack. Den omöjliga gop igen fram mot ledaren. Detta är en vidöppen historia. Ja, i och med att favoriten hoppade bort sig så är det ju nästan till omöjligt att säga vem som kunna vinna. Baresi har äntligen fått fritt fram men har långt, långt kvar. Där är han, Baresi, 400 meter från mål, men han är i högerkant på bil fortfarande och har 20 meter fram till 7 Stamford Bridge. Där är 5 Quintus Pay. Där i tredje spår nummer 2 Åke som i ryggen har 9 Transing. Detta, mina damer och herrar, är en öppen historia. Upploppsklockan ringer. Här kommer de. 7 Stamford Bridge vitast. Åke mitt i banan. Där är Transing längst till vänster. Baresi. Nej, han får inga pengar idag. Åke har greppet just nu. Här också Wohlmark mitt i banan. Åke mellan hästar Quintus Pay. De är på linjen mot mål. Det är Wohlmark som sätter nosen först. Johnny Takter vinner loppet. Vilket lopp han kör då. Han är första reserv för 5, 1, 8, 11 och så vidare. Och där är vi iväg. Nu ska miljonerna fördelas. Starten har gått i V75 avdelning 7 och Tornando. Naturligtvis långsam första biten, men ändå hyggligt med. Det är nummer 5 George Lund som för Åke Svanstedt dyker till ledningen medan 10 Jippi Sund galopperar och är borta. Tornando har då Tapio Pertonen lagt ner i banan. Har fått en bra position men det har ingen betydelse för vi vet att den finländska stridsmaskinen snart kommer dundrande. Där framme är det nummer 1 Magic Lightning som har fått en besvärlig position nu i ryggen på ledaren medan 2 Magic Light, förlåt, medan 2 Magnum Ideal hänger utan på ledaren, snart avlöst av avancerande 4 Eagle Milpond. Öppningen är stentuff. 1.14,4 blir inte mindre värd när 2 Magnum Ideal gav ledaren ytterligare en tryckare. Ja, det verkar ju inte som om Ingvar Hansson bakom Magnum Ideal är speciellt intresserad av att släppa ner Eagle Milpont och få draghjälp. Det är först här som Torun Jansson kan komma ner i banan. Eagle Milpont nummer 4 då ner snett utvändigt om ledande 5 George Long, och det här passar ju naturligtvis 6 Tornando som handlar i handsken. Han sitter som fjärde häst i andra spår nu när Tapio Pertonen viker ut sin häst och börjar avancemanget. Där passerar man då första varvet på 1.16,7 och då kommer han dundrande, Tornando. Ja, det här utgångstempot är ju stenhårt med tanke på underlaget som är lite besvärligt nu, och Tornando har ju fått det här loppet så här långt helt i halsen. Ut på sista rundan, nu ska det avgöras. 5 George Lund leder alltså med 4 Eagle Milpond utvändigt. I tredje spår kommer han dundrande och 6 Tornando drar med sig ryggen 8 Nisse Knife. Vi vet att andrahandsfavoriten 1 Magic Lightning sitter instängd i ryggen på ledaren. Hur ska han hitta ut? Som andra häst i andra spår, 2 Magnum Ideal utvändigt är alltså 8 Nisse Knife. Det är de det handlar om nu när Eagle Milpond ger upp, och Tornando, han är oemotståndlig. Är på väg att ta över redan 550 meter från mål. Det här är en ruskigt stark herre, Thomas. Ja, Eagle Milpond är ju känd här i Sverige för att vara en av de starkaste i klassen. Han var chanslös att hålla nu på baksidan.
Tornando gör sin sista start i Sverige på ett tag. Han ska hem till Finland och det känns så skönt för oss svenskar. Här har vi finsk Sisu när han har lämnat konkurrenterna i denna fullständigt lysande silverfinal. På efterkälken när upploppsklockan har ringt är han ensam på banan. Finsk uppvisning i den avslutande silverfinalen. Här kommer Tornando. Här kommer Tapio Pertonen och vi gratulerar Voitio Karppinen på hans sekt.